Hej! Vi är Stockholm Panda och vi har blivit 100 000 prenumeranter, vilket är helt sjukt. Vi är extremt glada och tacksamma för det. Precis, och därför har vi hyrt in den här feta bussen. Vi ska ha en fest för så många som möjligt av er, för ni stöttar oss varje dag och vi älskar er så mycket. Nu kör vi tycker jag. Nu kör vi! Alla kunde komma, men nu var vi i Stockholm. Men vi måste också tacka Festis för den här underbara festen. Tack! Tack! Och vi ses i en annan video. Hej då!